Hej och välkomna till ytterligare en V-blogg med mig. Den här kvällen eller natten, klockan är ju typ 00.12 som ni ser här. 00.12, jag vet inte om du ser, men ja, den är kvart över 12 i alla fall. Jag ska ta och testa de här fem olika sorts drycker. Någon iste, lime någonting, och sen så den här som jag, The Royal Energy, som ser ut som en engelsk flagga på med, jag vet inte, jag har i alla fall, och den här som jag såg en annan kille som heter Vilda Visby, eller Väsby heter han i alla fall, som provar den här. Sorry om du ser den här Vilda Väsby, så om jag ursäktar för ditt feluttalande, men den i alla fall som han provar ska jag också prova. Och sen så ska jag prova de här två. Som jag inte alls vet heller hur de smakar. Men det ska bli intressant. Så då har jag ju ett glas här. Så kan jag ju börja öppna den här. Om jag nu får upp den så är svår. Den luktar lite som Red Bull. Ser ut precis som färgen Red Bull här ungefär, tycker jag. Alltså, den här smaken. Alltså den smakar ju, det var ingen annorlunda smak på den här. Den smakar precis som Red Bull. Ungefär, så det var ju ingen speciell smak på den. Ja, sen så har vi då den här, iste, citron, lime smak då. Lite svår att öppna en del sådana här burkar. Den luktar, ja, citron i alla fall. Den här var lite... Den var nästan lite mörkare, nu ser ni, lite mörkare än den här första jag öppnade. Den smakade, den var lite, vad ska man säga, den var lite, ja, den kändes lite så här mjuk i smaken. Jag kom först inte på vad det var, men lite så här mjuk i smaken kan man säga. Ja. Ja. Sen har vi då den här Bar Bubblegum. Det roliga med den är att det står att det är noll fett och det är noll socker, alltså 0% socker, 0% fett, men det är så roligt för min pojkvän provade den här under helgen och han säger att ja, men där blir man tydligen, den är tydligen nyttig. Jag har inte en aning, för jag kan inte påstå att den här är nyttig när det står till och med att det faktiskt är sötningsmedel, vilket räknas ju som socker, så jag kan inte påstå att den är nyttig, men ja, jag vet inte, men låt mig testa den då. Ja, det är lite svårt för att öppna, ha en liten konstig sån här potatispinn och peta upp den, där har inga naglar eller något att pilla med. Så. Den luktar ju i alla fall godis. Och den här var väldigt blå i smaken nu. Blå i färgen. Ser ut som han Vilda Väsby, som han Vilda Väsby sa att det ser ut som spolarvätska. Ja, eller något annat. Eller som den här Powerade blå, den ser ut som. Men då ska vi smaka på den. Den smakar inte som tuggummi direkt, den smakar som den påminner om en slags
klubba som jag åt när jag var liten som hade såna här olika färger, lite så här lila, blå, röd. Ja, jag vet inte vad den klubban hette, men det smakar som en sån klubba tycker jag. Väldigt god tycker jag i alla fall. Och sen så har vi då den här med hästen på. Life Energy Power Drink, helt enkelt bara står det. Nu ska vi öppna den och smaka på den. Och den här luktar... Man får inte dricka näsan här. Den luktar... Jag vet inte, jag har svårt att säga vad den luktar, men... Ja, jag får smaka helt enkelt. Och den var ju lika gul den. Många som är, utav dryckerna som är gula här den här natten. När jag testar. Ja. Men den här smakar luktar som... Gud. Vänta. Den smakar surt liksom. Alltså, jag vet inte, jag kan inte säga varför surt det smakar, men... Som en... Nej, men fy. Alltså... Den smakar som en sur Red Bull. Så... Ja, nej, den var nog inget för mig, skulle jag tro. För er som gillar typ sura Red Bull, så ni kan ju testa den här då. Då har vi... Sist men inte minst så har vi den här. Goji Energy Drink. Och man kan ju undra vad den har för smak. Smakar den Red Bull den med, då är det ju komiskt. Den är väl garanterat gul den också, gissar jag på. De flesta energidrickor är ju drickor. Ja, det kanske heter så. Är det gula? Jag luktar på den innan. Vad fan, har jag tätt näsan eller vad är frågan om? Känner ingen speciell lukt av den. Men låt mig smaka den också. Den smakar... Alltså den smakar som en... Den smakar som en kolsyrad bäsk öl eller någonting. Jag är inte så förtjust i öl, men nej, jag vet inte, inte öl, men ja, den smakar som en bäsk ölsmak på någonting i alla fall. Så om man säger så här av så av från en 5-poängare, från 1 till 5 då, den här som jag tyckte smakade som Red Bull, får nog en, ja, en ganska okej 4,5. Och den här får en 3,5. Ja, den 3,5 på den. Och den här bubblegum, nu jäklar, bubblegum bar, den får en också en 4,5. För jag tyckte den smakade... Nej, okej, den får en 5 då. För den smakade som en slags klubba jag åt när jag var liten. Lite svårt att förklara vad för klubba, men ja, you get it. En 5 i alla fall. Och den här får nog en... ja, den får nog en och en halv kanske. Eller nej, den får nog en enkel 1. Och sist men inte minst den här då. Den här som... Alltså jag måste nog smaka på den sista. Jag kommer faktiskt inte ihåg hur den smakar nu. Jag visste att den som smakar så, ja. Den här får då en... Nej, den här får nog en 1 den också. Tror jag. Så det var då alla olika... energidrycker och iste och gud vet allt som jag smakade i natt. Så om någon av er har smakat dessa så lägg gärna en kommentar nedanför här vilken ni har smakat på. Och
Lägg gärna tumme upp på denna videon och fortsätt att sprida min kanal vidare som vanligt och dela till allt och alla ni känner, så får vi se när nästa video dyker upp. Så hörs vi till nästa gång. Godnatt alla då, hej hej!